Ja, nu är vi på väg upp till banan. Jag ska berätta lite här vad vi ska göra. Ja, 29 december då. Hyfsat bra väder. Lite blåsigt. Vi ska upp och skjuta in min bussa med lite norma del. Och även skjuta lite långare och skjuta efter det. Testa lite. En nytt kikarsikte på bussen så jag ska få skjuta in det då. Nej, det är nog ingen som skjuter då. Banan boken. Ja. Jag har skjutit in kikarsikte på 100 meter nu. Nu ska jag skjuta upp 550 meter. Jag har brytt in 5,3 mil. Ja. 36,5. Ja. Snyggt. Ja, vi hade inte så fina kikare som ni har. Nej. Vad är det? Jag fick en stor grej på det. Vilken tänkte du på? Den kikaren. Kikaren är den. Och det är bara att... Fan, snyggt. Jävligt bra, Ek. Det var gött. Ja. Jävligt snyggt. Är du nöjd med bussen eller? Ja, riktigt nöjd faktiskt. Ja. Vi ska skjuta 590 meter på en ståltavla. Och vi ska försöka skjuta samtidigt här nu så ser vi om vi får en dubbelträff där, varske. Så vi gör alla ett försök. Skjuter en tre skott eller? Ja, är du med? Ja. Ett, två. Ja, är du med? Ja, med. Säkringen var bra. Ja fan. Det är det. Vi kör på trean. Att jag har säkringen på. Ja. Men det tog vi en ganska bra. Ja. Gött. En kall blås idag på banan. Men... inga problem. Long way Sweden. Out.